Tjena! Jag har kommit på hur man kan skapa en smart portal som kan få mycket medlemmar, mycket pengar, skapa mycket vinst med liten insats. Det fungerar så här. Man bygger en medlemsportal där medlemmarna ansluter sitt API från Binance till den här portalen. Då får portalen tillgång till medlemmarnas tradinghistorik, hur det går för dem. Och Vitsen med den här portalen ja, men där gör man ett forum för att man ska kunna utbyta idéer. Men de bästa kan sätta säga man gör en scoringlista av vilka som är bäst så att man kan följa de bästa. Och det är ju alltid intressant att se vilka tjänar mest just nu och på vad. Och då kan man erbjuda en tilläggstjänst på den här portalen. De bästa kan säga så här men vill du låta din, ett, del, ett del av ditt kapital, eller hela ditt kapital, hur mycket man vill, eh, spegla mina trades. Så att jag säger till exempel, om jag vill följa de tre bästa hela tiden, de som hela tiden presterar bäst, ska mina pengar växlas till. Då får jag samma utveckling som de bästa. Så vi har tusen medlemmar på portalen och jag följer de tre eller tio bästa. Då får jag en extrem utveckling på mitt kapital. Och då kan de bästa säga hur mycket vill de ha men de kanske vill ha 5 av den vinsten de skapar. Så de tjänar grund mycket pengar. Och vi på Portalen tar lika mycket, Då i det här fallet 5 så vi tjänar också mycket pengar. Och användare tjänar grund mycket för de kanske växer sina pengar med 30, 40, 50 per dag. Beroende på hur bra de bästa traderna är. Så att alla blir vinnare. Så att alla kommer vilja försöka var med på en sån här portal och försöka få sina pengar att växa. Om de själv lyckas växla bäst så, så får man vara med i topplistan och kan tjäna pengar. Och är de inte så bra så kan de helt enkelt följa de bästa. Och eh, det här är helt anonymt så man ser bara personens username och eh, vilka coins den har, inte hur mycket coins den har. Så det är ingen risk att man lämnar ut någon känslig information. Utan det är bara det att man kan se på olika parametrar, vem som har handlat bäst idag, vem har tradeat bäst på en vecka, vem har tradeat bäst på en månad och så vidare, bäst på ett år. Så kan man välja liksom vilka man följer och eh, lägger det här på autopilot. Då, så att de bästa får hela tiden driva eh, portalens alla members trading framåt. Så uh, gillar den här idén så jag tycker den är genialisk. Jag tror att den kan bli en så här, uh, enorm tillväxt. Så kontakta mig på simon.eol.nu så ska vi se om det går att göra någonting med den.